God kväll YouTube. Här blir det en liten vlogg idag. Vi har ju fått en massa snö här. Och då blir det snöslunga har vi släpat ut här ur garaget. Har en liten pjäs här. Någon partner. 61 cm. Vi ser om obäcket startar. Vi ser här. Snow King Winter Engineered. Det måste ju vara bra. Här har vi lite reglage och start. Börja kolla om det finns någon soppa i kanske. Den är väl 300 år gammal. Någonting är det ju där i alla fall. Det såg inte ut att vara speciellt mycket. Men det är bra det. Kan vi kanske se om vi kan få tag i någon färsk soppa sen och fylla på här. Vi ser om den startar. Se här. Lite tjock kanske. Pumpa lite. Hare är ju bra grejer. Vi ser här, vi kan lösa detta. Oj, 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 oj. Den går ju igång den här. Vi återkommer när vi är ute och kör lite grann. Så. Kört lite grann här och här är ungefär mängden snö vi har idag. Lite mer än en näve. Det varierar lite grann. Det varierar lite grann mängden här, men det är väl ungefär en decimeter eller drygt sådär. Jag tänkte passa på för dem som kanske inte är bekanta med snöslunga och så sen innan och köra en liten snabb introduktion, snabbkurs där. Kollade ju här förut på själva motorn då. Tjock, nyckel. Här gasreglage. Och här är det en liten pump. Så man kan pumpa fram lite soppa då. Kan behövas när man startar. Och så har man ju dragsnöre här borta då. Övrigt en liten pinne här. Som man kan använda för att peta in här i klingan då. Bör man ju undvika stoppa in nävarna här. Här är det ju också. Sitter det ju lite skruvar här. Och det är ju inte vanliga bultar då. Utan det är ju sådana här bryt. Pinnar då som ska gå av om man kör på någonting hårt så att man inte kör sönder hela alltet. Yes, i övrigt här så har vi ju själva utkastaren här då som man kan ställa i höjdled så här. Om man vill spruta upp det ovanpå en kulle eller något sånt här då. Eller om man vill spruta det rakt fram eller så där. Sen själva cockpiten, manöverreglagen. Har vi en stor spak som man håller nere då när man kör. Den här högra startar rotationen på klingan där framme. Den vänstra, då kör den framåt. Och övrigt här då så har vi ju det här reglaget som man kan ställa. Om man vill spruta vänster, rakt fram, höger. Ställa olika lägen så här då. Och sen har vi också här då själva hastigheten på hur fort den ska gå framåt. Här har jag ställt ner lite grann nu då när det är lite ordentligt med snö att ta i här. Så. Ja. Övrigt finns det ju massa olika varianter. Stora och små. Hjul, band och allt möjligt. Så det här är väl en mellanstor variant kanske man kan säga. Ganska stor för hemmabruk kanske. Många kör ju med sina fyrhjulingar. Plog. Det är ju kanske lite sådär skillnad på det här. Den här matar ju på och plockar bort snön där man kör. Men det tar ganska lång tid om man ska täcka en större yta. Sådär. Det kan ju vara bättre om man snabbt vill ploga av en större yta med en fyrhjuling med plog, tänker jag. Jag vet inte, jag har ingen erfarenhet av fyrhjuling med plog sådär. Men det känns också som att det är, när det kommer såna här snömängder, en decimeter som det har kommit det senaste dygnet här, så blir det snabbt så att fyrhjulingarna har väldiga problem med det. De är inte tunga nog och får inte tillräckligt med fäste för att kunna putta undan så mycket snö som de snabbt får på plogen. Så jag tror att när det är ordentligt med snö så går det snabbare med en snöslunga. Har man bara lite granna snö och ska ploga en stor yta så kanske det är bättre med fyrhjuling. Gå snabbare då helt enkelt. Yes, roligt att köra. Tycker man att det är roligt att köra gräsklippare så är det ännu roligare med snöslunga.
det man får tänka sig för är ju att det är ju inte ren snö man skjuter ut, utan det är ju någon form av grusblandning oftast. Så att man får ju inte skjuta den på någonting man är rädd om. Man får ju sikta väldigt noga med kanonen här då, vart det ska ta vägen. Inte på några bilar eller sådär då. Skjuter man det ut på en gräsmatta så kan man räkna med att det ligger en grushög på gräsmattan sen när snön smälter bort. Så att man får vara lite taktisk med vart man sprutar det. Och likadant då att man plockar, om man ska förflytta snön till exempel här då, som att man tar kanske det. Nu tänkte jag bara ploga en ränna här fram till garaget. Men annars hade man kanske börjat här inne vid husväggen. Skjuta det en bit utåt för att sen köra där ute där det har landat och skjuta det vidare då. Så att, ja, nog tjötat om detta. Nu blir det snart lite körning tänker jag. Så, ska vi se om vi får till här ett... Ska vi ta med vänsterhanden också till och med. Vi får nog byta till högerhanden. Här var den igång. Nu tänker jag bara flytta på den här, så då tar jag bara vänsterreglaget utan att köra igång den där framme med högerreglaget. Vi får se om jag klarar detta med en hand. Det kanske blir svårt. Jag får greppa. Här ser vi lite kanske den där plogbladseffekten. Nu kör jag ju inte med klingan på här för att det står en bil här som jag inte vill blästra. Körde jag fast i snön här och hjulen spinner. Vi är fulla med snö. Så nu får jag försöka rikta lite grann här rakt framåt och spruta undan lite grann så jag kan komma framåt med den här. Jag är strax tillbaks. Så nu har jag kommit fram en bit här framför bilen. Då har vi en liten... kant här då. Jag tänkte spruta upp, och här har vi vägen. Tänkte spruta upp snön från vägen upp på den här kullen då. Så jag har ställt upp utkastet här lite granna så att den sprutar uppåt och riktat den åt höger här då med spaken här. Så får vi se här om jag klarar av att starta och visa er lite granna hur det är tänkt. Jag köra vänstersidan av vägen här först, spruta bortåt och sen ta från högersidan och spruta upp det på kullen här. Jag kör lite grann för det är svårt med händerna här. Så, lagom till att vi börjar funda lite grann här så åker vi på problem. Ser här, den sitter fast fortfarande så brytpinnen verkar inte ha gått och inte på denna sidan heller. Däremot så ser man ju bladet här då har krökt sig. Den gick på någon sten här i backen. Vi får lösa någonting och böja ut det här helt enkelt. Köra vidare sen. Det är sånt här som händer. Den käkar på den här maskinen och kommer i stenar och annat bös som ligger gömt i snön så går det åt helskotta. Här har vi då uppfarten. Tacksamt när man bor sist på vägen så här får man alltid en hela området snöhög inplogad på sin infart. Men här har vi lyckats få bort lite snö i alla fall på vägen. Ska vi checka lite till här på sidan, men det börjar bli framkomligt i alla fall. Vi ska snart köra lite till här så börjar bli lite ordning på det i alla fall. Så lite utböjd här i alla fall. Kört runt den. Se. Böja ut den lite till här. Behändigt med en rejäl rörtång. När man behöver lite kraft. Och böja och slå.
Yes. Vi ser här på andra sidan. Det tar inte emot här, även om det sitter lite snö där som gör att det ser ut så. Vi ska försöka få igång det här igen. Jag lägger rörtången i fickan. Så jag ser ut som en riktig kriminell. Så. Lite gas på detta. Nära byggnad här, så jag har riktat ner utkastet nu då för att inte få spruta för himla långt bort. Ja, det här blir en utmaning med den här högen man har fått här av vägplogen. Men vi kör vidare. Tvåhandsfattning här nu då, så jag ursäktar synvinkeln för er, men jag är tvungen att hålla med båda händerna. Köra tillbaka lite. Jag får nog ha båda händerna till det. Så, nu har vi flyttat en bil här. Men gårdsplanen här i övrigt behöver ju fixas till lite grann. Jag tänkte resonera lite kring det här med snöröjning och så. Varför håller man på så här? Det är ju inte så, det kanske ser ut som jag bor i Norrland här liksom, men jag bor ju i södra Sverige. Det är ju väldigt sällan jag ens får användning att plocka ut min snöslunga. Definitivt inte varje vinter. Men, och sen är det ju lite så att det behöver ju vara några centimeter nysnö. 3-4 åtminstone. Om man ska köra snöslunga. För man måste ju inte köra den helt ner i marken. Då får man ju med sig så jävla mycket skit. Utan det behöver, alltså 3-4 centimeter, och det är knappt lönt att köra. Då kör man bara för att det är skoj. Men som idag är det ju skitbra. Varför gör jag detta? Det är kompakt snö här. Det har varit plusgrader idag när det har snöat. Det kommer vara plusgrader här i veckan, säger väderleksprognosen. Det här skiten smälter ju snart bort. Så varför gör jag detta? Jo, min erfarenhet är så här då, att om man plattar till all den här snön så har jag snart en iskaka här. Och den iskakan är hal som fan. Och den är tar en jädra tid att smälta. Till skillnad från snön då. Så att då får man dras med det jädrigt länge. Därför tycker jag det är bäst att skrapa av det så här ganska omgående då. Medan det fortfarande är lös snö och den inte är så himla nedtrampad. Och kompakt. Utan att det fortfarande är lite fluffigt. Så man kan spruta bort det. För då när det sen blir plusgrader så går det mycket snabbare till att det blir barmark. Och vad som händer om man trampar ner det och låter det ligga är att plusgraderna på dagen får det att tina. Och sen kommer minusgraderna på natten och så blir det is av det. Och så har man en iskaka och så kommer det ny snö och lägger sig på som isolerar. Och så blir det kvar jättelänge. Hade varit intressant att veta hur andra ser på sin snöröjning. Hur gör man uppe i Norrland? Där förstår jag att där snöröjer man för att komma fram. Men andra delar av landet och även i Norrland, vad har ni för strategier? Hur ser ni på snöröjning? Kommentera gärna.
Glöm inte att prenumerera om ni vill att jag ska skapa mer content här. Det är ju det som driver att man gör någonting här överhuvudtaget. Att det finns folk som tittar. Det finns ganska många som tittar på videorna som jag har lagt ut. Men prenumerationerna går stadigt neråt. Så vi är under 2,5% här nu. Prenumerationer är det som Google räknar. YouTube räknar. Och det är så man låser upp funktioner då. Så att det skulle vara roligt om några fler kunde trycka på prenumerera-knappen. Så kommer det snart nya funktioner och det ger ju intresse att skapa lite mer innehåll. Nu kör vi vidare och röjer resten av gården här. Hej då! Så, då var det färdigkört för ikväll tror jag. Fick lite soppatorsk här innan. Tog lite gammal soppa ur en dunk ur 740 jag stående där borta. Vet inte hur många år gammal den är och fyllde ju då såklart inte tanken full utan bara lite granna så att vet inte hur många år det är tills nästa gång den här ska användas och hur gammal den soppan och hur strilske maskinen blir av att ha så gammal soppa i sig då. Så det är ju gött att kunna bara spä ut den med en ny soppa om man har lite plats kvar i tanken. Så slipper man hålla på att tappa av den gamla bensinen och jobba sig. Så, lite resultat här då. Här. Uppfart från garaget. Får väl plats en bil här, men det ska inte in, varken in eller ut några bilar här i garaget. Utan det är bara en lyxig gångväg det här. Upp mot gårdsplanen. Har vi skrapat av det här. Vägen började vi med där borta. Här, kört av det här. Kört av även lite granna på denna sidan huset. Där har vi 740. Och här är det rent och snyggt. Kan man ju jämföra här då. Handskottat. Här har jag lagt lite extra energi där. Närmast trappan. Men här skulle man kunna bättra på. Men det blir rent och snyggt med snöslungan alltså, så att, men man kommer inte åt överallt när man har en stor slunga. Så här då. Härligt. Får vi se om plusgraden imorgon räcker till att smälta bort det så det blir rent här. Eller hur det kommer se ut den närmaste veckan. Snöar det mer kanske vi får en chans att köra lite mer snöslungar. Det är ju roligt det. Slut för ikväll i alla fall. Har kanske lagt någon timme här nu då. Inte aktiv körning alltihopa. Det är lite tankning och det är lite mäckning och det är lite handskottning. Och det flyttar lite grejer och flyttar bilar och ha sig sådär då. Så att det är ju, kanske inte ens en tredjedel faktiskt körning med snöslungan. Men det är roligt så länge man får köra i alla fall. Man bör ju ha lite strategi här då så att man vet redan innan man börjar vart man ska flytta snön. Så att man börjar i änden som är längst bort ifrån där man ska lägga snön hela tiden. Så att man jobbar sig närmare och närmare. För att det kan ju vara så att man får, så jag har ju slungat härifrån bort till dit och sen bort till dit och sen upp. Så lite strategi är bra, men här har jag kört så många gånger så att det vet jag och kör på gammal vana här. Hur jag ska göra ungefär för att flytta grejerna. Och inte lägga en massa på gräsmattan och sånt då. För att det blir som sagt mycket grus och sånt på gräset. Så det är inte så roligt i våren. När gräsmattan är full med grus. Men man får göra av det där man kan. Slut för idag. God kväll på er allihopa. Och glöm inte att prenumerera. Hej hej!